Marta Wiklund har begärt ordningsfråga. Då kan hon få ordet och ställa den till att börja med. Ja, tack så hemskt mycket. Jag skulle vilja yrka på att vi tar en liten kort paus när folk har talat klart, så att vi kan rådgöra lite grann i gruppen, eftersom det här yrkandet inte var någonting som jag kände till från början. Så att vi kan ha en liten snabb överläggning om det. Jag ska ta det under övervägande. Jag ska hålla utkik på en kaffevagn när jag börjar komma här. Ska vi se. Omställningsstöd var jag. Dessutom mer generöst än en riksdagsledamot. Det är ju fascinerande hur det ser ut för politiker. Det är ju inte direkt som att vi har några svältlöner till att börja med. Till och med när man halverar sin lön så har man ju en bra lön. Från Örebropartiets sida så är det väl inga tveksamheter här egentligen, utan vi tänker väl precis på den här linjen också, bara där vi löper linan ut och menar på att vi slopar omställningsstödet. Så jag yrkar på att vi helt enkelt slopar omställningsstödet, för det är onödigt. Tack. Då har Marta Wiklund, Vänsterpartiet, begärt ordningsfråga. Ja, jag vill bara upprepa igen att jag vill väldigt gärna att vi aktionerar oss, att vi har en chans att diskutera det här i grupperna. Jag tror att vi har flera partigrupper här som behöver diskutera igenom det här innan vi fattar ett beslut i gruppen. Tack. Ja, och då tänker jag förhandla så här, att jag hanterar talarlistan fram till 14.30. Då bryter vi för kaffe och vi kommer inte hantera det här ärendet innan dess, utan kommer det ha samband med det. Och då, mina vänner, slår klockan 15.00 och vi återupptar förhandlingarna. Då ska vi se. Vi är fortfarande kvar på ärende 22, bestämmelse om omställningsstöd och pension till förtroendevalda. Och på talarlistan närmast står Marta Wiklund, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack så mycket. Ledamöter, kvinnor, män och icke-binära i Örebro kommun. Det här är en fråga som inte har varit allt för lätt, och vi har haft en lång diskussion i min partigrupp. Anledningen är ju det att, som de flesta känner till, så en av de frågor som Vänsterpartiet har drivit länge är ju att vi ska sänka politikerarvodena. Vi anser att politiker ska ha liknande villkor som andra vanliga medborgare, och att vi inte ska ha det bättre. Det som är svårt med den här frågan är ju dock att den har kommit på sittande bord. Det är en fråga som har kommit väldigt hastigt, och vi har haft svårt att hitta ett underlag och bakgrund till det här. Det betyder att vi har svårt att kunna ställa oss bakom en återremiss som läget är just nu, därför att vi känner att vi liksom inte riktigt har tillräckligt på benen. Däremot så vill jag lämna en fråga till styrande partier om att det här är en diskussion som jag tycker att vi ska ta upp. Det här är en fråga som jag tycker att det är viktigt att vi pratar igenom ordentligt. Därför att jag känner också att det är så oerhört viktigt att vi politiker inte har det bättre än vanliga medborgare. Att vi har liknande villkor. Även om jag absolut håller med också Anders om att vi inte är anställda eller har en lön utan ett arvode. Det har du ju helt rätt i. Så att därför, från Vänsterpartiets sida, så yrkar vi bifall till liggande förslag från kommunstyrelseförvaltningen. Men, återigen, vill jag upprepa att jag önskar att i och med det, att inte diskussionen är död, utan att vi kan ta upp den här diskussionen igen när vi kan ha ett lite mer djupgående diskussion om hur vi ska göra framöver. Tusen tack.
Så, tack så mycket. Ja, nu har jag skickat in kanske lite tydligare yrkanden då, och det handlar ju då alltså om att stryka kapitel 2 i den här handlingen, och det är det som avser då omställningsstödet. Sen tycker jag det är fascinerande så här, om man sitter i kommunstyrelsen som Marta gör, Murad också för den delen, alltså ni har ett jobb. Läsa handlingarna. Ni kan ju inte komma här och bara, åh, det här hade inte vi någon aning om. Alltså det är så talande. Och sen den totala svagheten dessutom. Att ni kan inte ens rösta för en återremiss. Alltså det är en återremiss. Det är att man gör om ärendet. Det är väl jättebra då. I såna fall. Då kan man ju titta på det igen. Det är det som är så fascinerande med Vänsterpartiet. Det är ju samma sak som när vi la förslag om att sänka politikerlönerna. Då la ni er platt. Miljöpartiet lika så. Det var ju bara SD. Bara SD som röstade för. Och det var ju fallet med att sänka till 90%. Jag menar, 61 000 eller vad det är. Det är ju inte heller någon svältlön direkt. Alltså, och jag vill bara ha det sagt från Örebropartiets sida. Så här, vi har vitt skilda åsikter jämfört med alla era andra partier uppenbarligen. Men när det gäller Moderaterna och sossarna, de etablerade kolosserna här som verkligen drar lans för den politiska elitens privilegier, så är de ju konsekventa. De är ju konsekventa. De håller inte på och liksom duttar åt det här ambivalenta, fega, ettriga beteendet. Och sen när det väl kommer ett skarpt förslag, då fegar man ur. Vi har inte läst handlingarna. Hur svårt ska det vara? Hur många månader ska ni behöva ha på er för att läsa handlingarna? Det är ju pinsamt alltså. Det är ju pinsamt. Så ja, det var det jag hade att säga. Tack så mycket. Tack, Marcus, för ditt inlägg. Jag skulle vilja börja med att säga att i våra parlamentariska rum så skulle jag väl ändå vilja påstå att de allra flesta gånger som någon säger jag har inte läst handlingarna, så kommer det ju faktiskt ganska ofta ifrån dig, Marcus. Och jag känner att kasta sten i glashus är en återkommande problem från det hållet, kan vi väl lugnt säga. På det kommunfullmäktige som vi pratade om så hade vi ett eget förslag likt Miljöpartiet som var väldigt tydligt, där vi har varit väldigt konsekventa. Jag tycker det är tråkigt att Marcus Allard, Örebropartiet, återkommande försöker att lägga det på oss när han själv gång på gång på gång tar ut fulla arvodet, vilket vi inte gör. Tack så mycket. Det går ordet till Marcus Allard, Örebropartiet, därefter Katarina Folkesson, Miljöpartiet. Varsågod, Marcus. Ja, då ska vi se. Vi la ett skarpt förslag om att halvera politikerlönerna. När ni röstade ner det la vi ett förslag om att sänka till 60% av nuvarande nivå, sen 70%, sen 80%, sen 90%. Vänsterpartiet la ner sina röster. Det är de voteringar som gjordes. Sen kan ni ha lagt ett eget yrkande också, men det är de voteringar som gjordes när ni valde att lägga ner era röster. Och det här är återkommande att det är väldigt obehagligt för er, för ni har ju hållit på och fintat om det här i 20-30 år. Men sen när det väl kommer in ett parti och lägger ett skarpt förslag om det, då fegar ni ur. Och sen, jag vill förstå lite logiken här nu så här. Marcus Allard tar ut fullt arvode. Ja, det är korrekt. Jag är 100% anställd. Jag är anställd på 100%. Jag är anställd på... Varför skakar du på huvudet? Jag är ju anställd på 100%. Ja, hur som helst. Jag är anställd på 100%. Heltidsanställd kommunalråd. Det jag gör är att jag behåller det jag skulle fått efter skatt om jag kände hälften. Resten lägger jag på hög för att hjälpa örebroarna i sin vardag. Det jag skulle kunna gjort istället då, om jag förstår Vänsterpartiets goda moral och etik, det jag skulle kunna stoppa in i mitt eget parti och kalla det för partiskatt. Och då hade jag hjälpt örebroarna mer. För det är bättre att göra så. Jag förstår inte på vilket sätt det är bra för örebroarna att man stoppar in mer pengar i sitt korrupta parti. Sen så, om jag förstår rätt, så är Marta då anställd på 90%. Så det är alltså 90% som är den rimliga anställningsgraden, det vill säga runt 61 000 då. Om jag ska förstå logiken och moralen i det här då, eller vad? Och det är också den ni budgeterar för. För ni budgeterar ju inte för en lägre politikerlönsänkning i er budget. Jag vet inte om du har läst de handlingarna. Men det är ju vad ni faktiskt budgeterar för. Att kommunalråd ska tjäna 90%. Och det är också ett besked från Vänsterpartiet då.
Och det gör ju då att då hamnar ni på samma linje som Sverigedemokraterna. Och det borde ju vara obehagligt i sig, bara det förstås. Men då kunde ni ha röstat för SD när de väl lade förslaget. Och sen så, anledningen till varför Marta inte har läst handlingarna, det är för att den onda Marcus Allard, han läser inte handlingarna ibland, tydligen. Jag vet inte. Jag läser handlingarna. Men du är inte ensam. Alltså, du är en hel fullmäktig grupp här. Nu har ingen koll. Och då istället för att göra som till exempel Carolina Wallström från Liberalerna som då säger att ja, men av just den anledningen kanske det är bra att ha en återremiss då. Så kan vi få en bättre diskussion och sätta oss in i ärendet. Så kan ni inte ens yrka på återremiss. Alltså det är ju så snurrigt. Det är ju så himla snurrigt. Det, är ju, det här är ju det här är ingen kontroll på det här. Jag vet inte vad, hur det ser, alltså, hur utformade ni den här liksom kompetenseliten som er fullmäktige grupp utgörs av? Det är ju fascinerande. Och så de här lösa liksom attackerna, så de faller platt varje gång. Och sen går ni på det igen. Och igen. Det är pinsamt. Tack. Och bara säga att vi fortsätter inte debatten om hur ni budgeterar alla arvoden. Men Marta ska få replik. Ärendet. Varsågod. Tack. Jag ska hålla mig kort. Jag tycker bara att det är viktigt att när man står upp i en parlamentarie, det parlamentariska rummet, i ett rum där vi har blivit valda av medborgarna i Örebro kommun, så tycker jag också det är viktigt att man håller sig till sanningen. Och det skrämmer mig att det åtskilliga gånger kommer lögner kastade hit och dit. Och jag tycker också det är viktigt för medborgarna i Örebro att vi vet hur det faktiskt ser ut. Och ett av problemen är att i kommunstyrelsen, en av de mest högt uppsatta organen här i Örebro, så finns det medlemmar i denna församling som faktiskt väldigt sällan kommer förberedd. Det tycker jag är olyckligt, och jag tycker att det är viktigt att man faktiskt håller sig till sanningen i den frågan. Jag tänker inte gå in på övriga frågor, därför att vissa personer har regnrockar när det kommer till sanning, och sanningen rinner av. Tack. Tack. Och därmed avslutar vi debatten om vem som är påläst eller inte, gå tillbaka till sakärendet. Det gäller att hålla sig till sanningen, och den är väl den att vi har väl alltid varit i krig med Eurasien, eller vad säger man? Det här är väl kanske inte Vänsterpartiets paradgren, men det kanske är jag som har missuppfattat lite vad som är sant och inte i den här postmoderna nutiden. Till exempel om man frågar om ett dokuments funktion, är det en fråga om dokumentets funktion eller är det att man agiterar för att återskapa 30-talet och förintelsen? Jag vet inte. Att nu rusta för liggande omställningsstöd, att det ska vara kvar, är det ett sätt att kämpa emot den politiska elitens privilegier? Jag får inte ihop det. Jag tycker det är ganska enkelt så här att i första hand skulle man väl kunna förstå att om man nu vill sänka politikerlöner och verkligen menar allvar med den retoriken som man för, då är det väl ganska glasklart hur man ska rösta. Det är bara att slopa det. Varför är det så svårt? Vad är det som är så avancerat att förstå? Och att då sen då säga nej, men det här är så svårt. För den här handlingen har vi bara haft, jag vet inte, vad är det, några månader på sig om man sitter i kommunstyrelsen. Jag förstår ju, Miljöpartiet har ju inte KS-plats, och då får ju de ha en annan ordergång, så att säga. Men ni har ju två platser, ni är två stycken i kommunstyrelsen. Och nu så kommer ni här, nej, men det här är så svårt att sätta sig in i. Och då kan ni inte ens rösta för återremiss. Alltså det är så snurrigt. Logiken håller ju inte ens i er egen linje. Och det enda argumentet som kommer då, det är väl så det har låtit i 5 år liksom. Så fort det blir problem för Vänsterpartiet i Örebro. Det är Marcus Allards fel. Det är ju mitt fel att ni inte har koll på det här. Jag tycker det är spännande alltså. Så ja, tack. Därmed är talarlistan tom. Är fullmäktige redo för beslut? Finner så. Då är röstningen avslutad. Och jag finner att med röstsiffrorna 53 mot 2 och 7 avstår har vi fattat beslut enligt kommunstyrelsens förslag.